förbrytare, tycker jag. Det finns Emily Pankhurst som var suffragett i Storbritannien någon gång i början av 1900-talet. Lär har sagt att we stand here today not as lawbreakers but because we intend to be lawmakers. Och det kan man ju också tänka på när man står här. Ett annat citat som bara omedelbart flög in i mitt huvud var Winston Churchills history will be kind to me because I intend to write it. Och sen får vi också säga att det är väldigt sällan man får chansen att göra något glamoröst i biblioteksarkivvärlden. Men det finns ju en viss kriminell glamour ändå. Man är på väg till KB, passerar Stureplan, ser att liksom folk nickar lite. Det sexigaste som hände bibliotekariekåren sen KB-mannen. Det där sa jag inte. Jag ursäktar inte på något sätt KB-mannen, men det här anti-KB-mannen kan vi säga. Det här är ett exempel på en artikel som Stockholms universitet nog inte vill skulle gå till historien, eller inte vill att den skulle gå till historien överhuvudtaget. Den 18 november 2013 så skrev Svenska Dagbladet då den här skandalartikeln. Universitet bröt mot upphovsrätt med anledning av att vi hade digitaliserat och lagt ut 1500-1600 någonstans doktorsavhandlingar utan godkännande från författarna. Det här resulterade bland annat i en inbjudan till Digikult och att bli kallad för en upphovsrättshjälte av Kristina Berg. Så att jag är inte på något sätt ångrar inte vårt illdåd, men det är fortfarande så att det här var de facto ett brott mot lagen och en statlig myndighet ska inte bryta mot lagen. Jag ska berätta vidare om det här, vad vi gjorde och varför och vad som hände, vad vi gör nu. Innan jag gör det tänkte jag bara gå in på kontexten för avhandlingar, digitalisering vid universitetsbibliotek och börja då vid Stockholms universitetsbibliotek. Det här är vår allra senaste organisationsskiss som då innehåller vad vi ser som universitetsbibliotekets två stora uppdrag. De två tjänster som vi erbjuder till Stockholms universitetsforskare och studenter och lärare etc. Och vi hanterar egentligen relationen mellan individerna där och omvärlden. En väldigt viktig tjänst, ett väldigt viktigt uppdrag vi har haft historiskt har fortfarande är att se till att den information som våra forskare och studenter behöver är tillgänglig. Ett lika viktigt uppdrag som vi ser det och som har blivit viktigare och viktigare nu de senaste 10-15 åren är att se till att den forskning som produceras vid Stockholms universitet är tillgänglig för resten av världen. Vi lägger ungefär lika stor vikt vid båda de här uppdragen och försöker anpassa vår verksamhet utifrån det. När vi jobbar med framförallt kanske medieförsörjningsbiten där, så ja, vi köper och betalar väldigt mycket för information som ska in till universitetet. Här är vår förvärvsbudget fram till 2012. 2013 har vi inte hunnit få ihop än i en sån här fin graf. Den blå kurvan är pengar vi lägger på att köpa intryckt material. Den röda är pengar vi lägger på att licensiera elektroniskt material. 2012 gjorde vi en omorganisation, så därför dippar den här röda kurvan lite. Vi hann inte köpa så mycket som vi kanske egentligen borde ha gjort. 2013 så var den uppe igen. Vi hade en mediebudget på ungefär 38 miljoner. 90% av den gick till att licensiera elektroniskt material. Så säg 35 miljoner skickar vi till olika, i de allra flesta fall, internationella storförlag. Det här är ju inte unikt för Stockholms universitet, utan det är inte ens unikt för Sverige, men en bild av Sverige åtminstone. Och om man funderar på digitalisering och kontext så kan man titta på den här bilden. Från den nationella biblioteksstatistiken, förvärvsbudget vid Svenska forskningsbibliotek. Någonstans närmare 400 miljoner la man 2012 på att licensiera elektroniska medier. Medan kostnaden, eller de pengar man la på att köpa intryckta medier, den gula kurvan, sjunker stadigt. Totalsumman blir högre, som ni ser. Men funderar man på om bibliotek är digitala eller inte, så kan man titta på den här kurvan och säga ja, vi är digitala. Funderar man på om vi bör digitalisera, så kan man också titta på den här kurvan och komma fram till att ja, vi bör digitalisera. Vi jobbar framförallt med digital informationsförmedling.
Tittar vi vidare i nationella biblioteksstatistiken på informationssökningar och så antal sökningar i databaser, den gula kurvan där går upp ganska kraftigt. Hämtningar, sökningar, seriella fulltextdokument, den blå kurvan ökar ungefär lika snabbt som kostnaderna för det här ökar. Den ljusblåa kurvan längst ner i botten är lokala initiala utlån, alltså inte förlängningar utan första lånet när man faktiskt tar emot någonting. En vagt sluttande kurva från kanske 5 miljoner 2002 till säg 3,5 miljoner 2012. Medan den här gröna kurvan som ligger på 0 2002 uppe på kanske 9 miljoner 2012 är e-bokslån, vad nu ett lån av en e-bok är. Men vi förmedlar nog dubbelt så många elektroniska böcker som tryckta böcker idag. Och statistiken talar sitt tydliga språk. Eftersom ett eller båda våra uppdrag här dels handlar om hur synlig är Stockholms universitets forskning och hur kommer man åt information när man letar efter den, så kan vi då titta på Stockholms universitets forskning eller forskning vid svenska universitet och högskolor överhuvudtaget. Vi kan titta på doktorsavhandlingar. Förlåt, vi ska titta på Open Access först. För det där var ju material vi betalar för. Material som vi inte betalar för, som är fritt tillgängligt ändå, från 2000 till 2011. Det här är från en artikel av Bo Christer Björk vid Hanken, Handelshögskolan i Helsingfors. 2002 tidskriftsartiklar, ungefär 2000, ungefär 25 000 som lades ut direkt fritt. En väldigt snabb ökning och 2011 närmare 350 000. Och det här är ju tillgängligt vare sig vi licensierar det eller inte. Det här är en graf från, jag slogs med PowerPoint igår, därför missade jag att lägga in referensen här. Det är en graf som jag hämtat från Wikipedia, där som då visar dels tillväxten av den grå kurvan, artiklar, mängden artiklar överhuvudtaget. Men de här kurvorna i botten är då förutsägelser om hur ser Open Access-utvecklingen ut? Hur kommer forskning att publiceras framöver? Det är definitivt så att Open Access är här, det är en realitet, vi måste hantera det, men kommer det att ta över? Bo Christer Björk, som har forskat mycket på det här och då räknar på att det här är någon slags exponentiell utveckling. Ju mer forskning som publiceras fritt, desto mer infrastruktur byggs upp till det, kring det, desto mer kommer att publiceras fritt. Och han räknade då fram att 2002 så kommer i princip all ny forskning att publiceras direkt fritt tillgänglig. Springer, som är ett förlag som tjänar ganska mycket pengar på att sälja licenser till oss idag, de har en lite mer konservativ beräkning, kom fram till att 2029 ungefär så kommer allting att vara fritt tillgängligt. Och då funderar Springer på hur tjänar vi pengar på det här? Hur kan vi ta in publiceringsavgifter? Finns det annan infrastruktur vi kan bygga upp? Och det gör de rätt i. Universitet är organisationer uppbyggda för att generera pengar till vetenskapligt förlagsväsende. Eller inte. Nu tillbaka till doktorsavhandlingar vid svenska universitet och högskolor. Hur förhåller de sig till det här? En sökning i Svepub, den databas som KB gör, där man aggregerar information från publikationsdatabaser vid universitet och högskolor i Sverige. 2013 så registrerades 2417 avhandlingar vid svenska lärosäten. 1886 av dem publicerades fritt. I de allra flesta fall av forskarna själva på eget initiativ för att de vill det. Det är ungefär 78%. I inget fall publicerades de här mot författarnas vilja, i och med att Stockholms universitet aldrig kom så långt i sitt digitaliseringsprojekt. Går vi 10 år tillbaka i tiden, till 2003, så har då registrerats 2019 doktorsavhandlingar. 890 av dem är fritt tillgängliga, så det är ungefär 44%. Går vi ytterligare 10 år tillbaka i tiden, till 1993, då är det bara 412 avhandlingar registrerade i Svepub, vilket beror på att alltså i publikationsdatabaserna så har man inte den historiska täckningen på det sättet, utan det här är sånt som har registrerats i någon av de databaserna. 21 av dem är fritt tillgängliga, vilket då är 5%. Tittar man i Libris så ser det ut som att 3452 doktorsavhandlingar gavs ut 1993.
och då är vi någonstans nere på under 1% som är tillgänglig. Det här tittade vi på och inser att vi jobbar egentligen med hur hittar man information digitalt. Hur finns information i digitala söktjänster? Hur kommer man åt den här digitalt? Men ett väldigt viktigt uppdrag för oss är att se till att Stockholms universitetsforskning är tillgänglig för den som behöver den. Även den forskning som bedrevs före år 2000 är ganska ofta fortfarande relevant. Så vi bestämde oss för att vi kör. Vi börjar med den första doktorsavhandling som publicerades vid Stockholms universitet 1906. En avhandling på tyska om termiter i Sydamerika. Vi digitaliserar den och lägger ut den och ser vad som händer. Och sen fortsätter vi med hela Stockholms högskola fram till 1960 och ser vad som händer. Det här är forskning som vi kan inte avgöra vad som är vetenskapligt relevant av det här, men vi vet att det finns ett intresse även i äldre forskning. Kostnaden för oss att digitalisera det här är klart överkomlig. Kostnaden för att leta upp de författare som har gett ut det här är inte överkomlig. Så vi kör och ser vad som händer. Det första som hände var att juridiska institutionen vid Stockholms universitet hörde av sig till oss och såg att vi hade digitaliserat den första doktorsavhandlingen som lades fram inom juridik. Hur kunde ni veta att vi firar 100-årsjubileum av den här idag? Nej, det visste vi inte. Det var bara den tredje i högen som vi började med. Men vad bra. Det här passar ju perfekt, tyckte de. Så vi fortsatte. Jag tror att nästa bild är en avhandling från 1964. Tore Jansson, som är nu professor emeritus vid Göteborgs universitet. Jag valde ut den här bland annat för att jag är i Göteborg. Och för att han disputerade den 22 maj 1964, så det är nästan 50-årsjubileum. Den här nådde vi fram till då när vi var färdiga med Stockholms högskola och bestämde oss för att vi går vidare med avhandlingar publicerade inom Stockholms universitets ACTA-serier framåt. Tore Jansson är en ganska väl meriterad professor, han har gett ut många böcker. Han upptäckte det här och hörde av sig till oss och skrev ungefär: ja, jag ser att min avhandling är digitalt tillgänglig. Detta tycker jag naturligtvis är utmärkt, men jag undrar hur det gick till. Vi beskrev det projekt vi höll på med. Och nu ska jag citera Tore, det är från e-postkorrespondens. Men Tore Jansson skrev att om ni någon gång vill göra reklam för det här projektet så får ni väldigt gärna använda det jag har skrivit. Så nu använder jag det. Naturligtvis är jag mycket glad över att boken nu finns att få igen. Ännu mer nöjd och förvånad är jag över att boken laddats ner över 70 gånger sedan i maj. En sån efterfrågan, 48 år efter utgivningen, hade jag verkligen inte kunnat drömma om. Verk inom det humanistiska fältet efterfrågas ofta under mycket lång tid, fast kanske av ganska få personer. Stockholms universitet bidrar med den här satsningen mycket effektivt till att sprida kännedom om forskningsresultat till de som behöver dem, när de behöver dem. Tore Jansson har ju förstått, och vi kan glädja honom. Jag kollade igår, nu har hans doktorsavhandling laddats ner 560 gånger. Eftersom Tore, då, den här ligger fortfarande ute, kan jag säga. Vi har tillstånd av Tore att publicera hans doktorsavhandling. Och han sammanfattar det här väldigt bra. Men alla är inte lika nöjda. Den 17 november 2013 så blev jag uppringd av en journalist vid Svenska Dagbladet som undrade om han kunde ställa några frågor. Och mediatränad som jag är, jag har faktiskt gått en kurs i krishantering, så sa jag att jag är precis på väg in på ett möte, kan jag ringa upp dig efter lunch? Och gjorde det. Och där satte ju någonstans hela SU:s krishanteringsmekanism igång med kommunikationsavdelningen, mediehantering, vem tar samtalen, vart går de här, hur och så, vad ska vi göra? Vi hade faktiskt förberett att dra tillbaka alla de här eftersom vi ändå visste att vi kommer att gå in och försöka få till en förhandling om avtalslicenser, och då kanske vi måste dra tillbaka det här ändå. Så att vi tryckte på knappen och drog tillbaka allting, inklusive då den 17 november doktorsavhandlingar och annat material som vi faktiskt hade rätt att lägga ut. Det har vi börjat lägga ut igen, så ni ser att kurvan går upp lite där i slutet av året.
Gick igenom också när journalisten ringer, vad säger jag? Vi kan ju naturligtvis inte försvara brott mot upphovsrätten. Det går inte. Vi ska inte bryta mot lagen. Och där kan vi bara be om ursäkt till de författare som känner sig kränkta av det här. Det är tråkigt. Det är synd att alla inte är Tore Jansson, men så är det. Men jag förklarade också hela den här kontexten om hur ser det ut. Vi har material som är riktigt gammalt. Kan vi digitalisera för upphovsrätten ger oss rätt att göra det om författaren har dött före 1900, eller senast 1943 är det väl i år. 1900-talets forskning kan vi inte göra tillgänglig. Vi har en ganska paradoxal situation då att den forskning som har producerats under 2000-talet är tillgänglig digitalt. Vi sätter inom parentes om vi betalar för det här eller inte. Forskning producerad före 1900-talet är också tillgänglig. Forskning producerad under 1900-talet är inte tillgänglig. Men vinkeln i den här artikeln var ju naturligtvis så Stockholms universitet bryter mot lagen. Och det är klart att det är roligare att skriva en sån artikel som kvällstidning. Jag förstår det. Jag tyckte den artikeln var ganska tråkig för att det här är inte min bild av hur forskare tänker. De allra flesta forskare tänker som Tore Jansson. De är intresserade av att sprida sin forskning. De är intresserade av att den är tillgänglig. De kan ibland vara oroliga över villkoren för det här. De kan, när det gäller nyproducerade doktorsavhandlingar framförallt, säga att jag vill inte att den här är fritt tillgänglig för att jag ska få den här utgiven via ett kommersiellt förlag. Men om vi är tillbaka på 1900-talet så ingen har någonsin tjänat pengar på doktorsavhandlingen som bok. Forskare kan ha tjänat pengar på sin forskning och på att den blir citerad, på att den blir läst, på att de får forskningsmedel, på att de får anställningar. Ett fåtal svenska författare kan ha tjänat pengar på att sälja den här, men då pratar vi liksom Horace Engdahl och jag tror ändå att han har tjänat mer pengar på andra delar av sin verksamhet än just sin doktorsavhandling. Det här utlöste också en Twitter-storm, får man säga. Åtminstone i min lilla del av Twitter, där man, jag skulle säga, hånade och förlöjligade. Så vad är det här för mossiga forskare som inte fattar hur världen ser ut? Och jag tyckte att det var ganska tråkigt, för det är inte min bild av forskare alls. Det kändes väldigt orättvist. Men Svenska Dagbladet, tror jag, förstod där, följde upp det här med ytterligare en artikel där bland annat Elsa Dunkel från Umeå universitet uttalar som att självklart delar man resultat på nätet. Det här är en naturlig del av hur forskning ser ut. Vi tjänar alla på att det här är tillgängligt. Det är så världen funkar. Och även Mårten Schultz, som väl är en av Stockholms mest kända professorer inom civilrätt, då också uttalar sig om att visserligen är det så att upphovsrättslagen tillåter inte att det här läggs ut. Men problemet är inte att forskning läggs ut ändå. Problemet är att lagen inte tillåter oss att göra det vi borde göra. Så att det här borde någonstans skrivas om. En väldigt rolig uppföljning där. Vi låg lite lågt och kände att debatten förs åt oss. Och Piratpartiet skrev en debattartikel också på Svenska Dagbladet om open access, om att forskning som är finansierad av offentliga medel bör vara tillgänglig. Svenskan skrev en ledarkolumn dagen efter, där man egentligen också hyllade Stockholms universitets initiativ på ett sätt som vi definitivt inte skulle kunna göra, för att vi kan inte försvara ett lagbrott. I vår interna personaltidning i december så skrev rektor Astrid Söderberg Widding en kort inledning om det här. Jag väntar mig inte att ni läser det här från skärmen på något sätt. Men det, om jag citerar henne, så skriver hon att brott mot upphovsrättslagen kan naturligtvis inte försvaras, men principen för spridning av forskning borde vara glasklar. Forskningsresultat tillkomna med stöd av offentliga medel hör hemma i det offentliga, och det borde därtill ligga i den enskilda forskarens intresse att nå ut så brett som möjligt. Astrid är väl, kan hon vara, 30 år yngre än Tore, men hon har ju också fattat det här. Stödet från universitetet är rektor stöder inte brottslig verksamhet, men stöder hela arbetet med att tillgängliggöra forskning. Vi ska gå vidare med att få ut så mycket av det här materialet vi kan igen som möjligt. Vi kommer att jobba med att
sprida forskning från, i vårt fall då i första hand Stockholms universitet. Vi kommer att håller på att starta upp ett open access förlag, Stockholm University Press, som ska vara ett open access förlag för nyproducerad forskning i monografiform då inom framförallt humaniora och samhällsvetenskap. Så det här är någonting som Stockholms universitet ser som framtiden. Jag fick ett väldigt roligt mejl också från en forskare någonstans på universitetet för övrigt som föreslog att ja, man kan inte så digitalisera allting, men sen lägger ni ut det med och döljer det med en liten anmärkning att det här hade du kunnat se om författaren hade tillåtit det. Det kommer att tvinga fram. För då kommer författaren tycka att det här är så oerhört pinsamt. Men det är en väldigt rolig idé, det kommer vi inte att göra. Vi blev ju anmälda till JK också av en av de personer som faktiskt kände sig kränkta över det här. Och där kom vi har JK tagit emot en anmälan. Vi fick skicka in kompletterande information som vi skickade in någon gång i slutet av januari. Och nu väntar vi på om JK till att börja med kommer att gå vidare med det här eller inte. Och i så fall hur de går vidare. Vi har tittat på, finns det några tidigare fall, någon slags presidensfall kring det här. Det enda vi har hittat är 1999 så plagierade regeringskansliet uppenbarligen text av Ulf J i en rapport. Jag tycker att det är personligen mindre glamoröst än att digitalisera doktorsavhandlingar. Plagiat är en annan sak. Men där utdömdes ett skadestånd på 5 000 kronor som ersättning för utnyttjandet och 20 000 kronor i skadestånd och förkränkningen av upphovsrätten. De jurister vi har pratat med, inklusive Stockholms universitets egna jurister, tror inte att det rör sig om miljonskadestånd för oss. Men vi är definitivt beredda på att betala någonting. Vi vet inte vad det kommer att bli. Det är en ganska intressant process. Jag hoppas att JK faktiskt går vidare med det här och gör någon form av uttalande att de behandlar det här. För det kommer bli väldigt intressant att se vad JK säger. Men vi vet inte, och vi vet inte vad handläggningstiden här är. Vi är inställda på att det kommer att ta ganska lång tid. Under tiden så går vi vidare med att försöka förhandla fram en avtalslicens med någon organisation på området. Jag tror att det pratades om avtalslicenser igår, så jag tänker inte gå in på vad det innebär mer än så att vi skulle kunna skriva ett avtal med en organisation som på något sätt kan anses representera författarna som kollektiv kring att publicera det här. Det här började vi titta på egentligen redan under våren 2013. De organisationer vi pratade med då sa att vi är intresserade av att prata, men vänta tills förändringen i upphovsrättslagen som gör det här möjligt går igenom, vilket var den 1 november. Så vi väntade till den 1 november och sen blev läget akut några veckor senare. Det finns två knäckfrågor för oss som gör att de här motparterna de var mer intresserade av att säga att det här vill vi prata om när lagen finns än vad de nu är av att faktiskt prata om det här. Jag tror att det är lättare att säga att det här pratar vi om när det finns en lösning än att faktiskt prata om det nu när man är tvungen att vara först. Så vår upplevelse är att vi måste ligga på ganska mycket för att komma till förhandling, och det kommer vi att göra. De två frågor som finns är dels en förutsättning för att man ska kunna skriva en avtalslicens är att avtalslicensen är en förutsättning för att det här utnyttjandet ska kunna ske. Alltså att det här det går inte att lösa på något annat sätt än en avtalslicens. Och vi anser att det här går inte att lösa på ett annat sätt än genom en kollektiv avtalslicens. Kostnaden för att kontakta de individuella författarna är för hög. Det kommer inte att gå att göra. Men där vet vi inte om vår motpart kommer att göra samma bedömning. För finns det ingen organisation att förhandla med som gör den bedömningen så gäller inte den här lagstiftningen. Och det finns säkert någon jurist som kan lägga ut det här bättre. Annars kan ni höra av er till Jonas Holm på rektorskansliet vid SU som är vår upphovsrättsjurist och väldigt insatt i det här och en utmärkt person överhuvudtaget. Så det är en av knäckfrågorna och det är någonting som vi måste prata med de här organisationerna om. Och den andra frågan är vilken organisation är representativ för forskare, för vetenskapliga författare? Det finns kanske ingen självklar. Det vi har sett är att vi vill prata med Bonus Presskopia som ju samlar flera olika rättighetsorganisationer i en organisation.
Och där har vi legat på för att få träffa dem. De har varit lite undvikande. Men nu har vi fått som svar att den här frågan kommer upp vid Bonus styrelsespresidie den 27 mars, alltså idag. Så ska de behandla det här och därefter hör de av sig. Och då hoppas vi att de hör av sig och säger att nu vill vi träffas. Och då får vi prata och se vad som händer. Det här är ganska spännande eftersom vi är först. Eller möjligen tvåa eftersom jag tror att Digisam gör någon avtalslicensförhandling. Men det är ju också att det är lite läskigt. Så att vi tror att vi kommer att gå in och försöka skriva någon slags provavtal. För att både vi och vår motpart ska kunna känna att blev inte det här bra så kan vi titta på vad blev resultatet av det här, kan vi förhandla om. Vi går ju in i det här med att alltså, blir ett bra avtal så tror vi att det här är intressant för flera universitet och högskolor i Sverige. Ett dåligt avtal kommer ju förstås vara ointressant för universitet och högskolor, då löser vi inte det här problemet. Men vi får se var vi landar. Vi har ju också gått vidare, vi har ju forskare som Tore Jansson, men flera andra personer som, och det här var nästan det roligaste av allt när det här hände. Samma dag så fick vi ett mejl från en forskare, jag kommer tyvärr inte ihåg namnet, som var ungefär, ja hej, jag läste den här artikeln i Svenska Dagbladet om att ni digitaliserat forskning och fått lov att dra tillbaka den. Jag vill nu veta om min doktorsavhandling fanns bland de avhandlingar ni nu har dragit tillbaka, för i så fall vill jag att ni lägger ut den igen. Vilket vi gjorde. Och sådana mejl kom. Jag tror att det är nog närmare 50 personer som på eget initiativ har hört av sig till oss och bett att få sin doktorsavhandling digitaliserad. Det är ett bättre genomslag som vi fick här än vad vi försökte gå ut på universitetet och säga att vi digitaliserar din doktorsavhandling om du vill. Då fick vi kanske 12 forskare som hörde av sig. Så det var en bra marknadsföringskampanj. Och där har vi då också tagit fram ett snabbt och enkelt avtal. Egentligen en formulering som författaren kan godkänna och då godkänner elektronisk publicering. Så jag ska avsluta med en bild här på Eva Stensköld, en av dem. Hon disputerade 2004 tror jag vid SU och har då hört av sig och bett att få sin doktorsavhandling digitaliserad och publicerad och skrivit under på att det är okej. Och där har vi också tagit fram nu, för att vara tydliga med det här, ett försättsblad om att denna digitala version är tillgängliggjord av Stockholms universitetsbibliotek efter avtal med upphovsmannen. Eller i förekommande fall då upphovsrätten har upphört får användas i enlighet med gällande lagstiftning. Så där är vi nu. Om någon av er har disputerat vid Stockholms universitet och vill att vi ska digitalisera er avhandling så får ni väldigt gärna höra av er så fixar vi det. Och annars återkommer vi kanske om ett år och talar om hur det gick med avtalslicensförhandlingarna. Tack! Ja, det här är ju en